my baby now. I wanna have you here by my side. Jag heter Björn Lindström. Jag bor i Falkenberg. Jag är på en daglig verksamhet som heter Solteaterns rockorkester. Det låter häftigt. Vad gör du i rockorkestern? Jag spelar piano och sjunger. Jag ägnar väldigt mycket tid åt musik på dagarna och sådär. Jag tycker det är väldigt kul med musik och sådär. Ja, då, det är väldigt mycket ballader och sådana saker. Jag gillar väldigt mycket. Men även väldigt mycket snabba som techno som jag var med. Jag var med i Funkis för 3 år sedan också, 2020. Med LFC för ni som kommer ihåg det. Och väldigt mycket piano, musik och sådär. Väldigt mycket klassisk musik och så. Väldigt mycket Beethoven har jag gillat ända sedan jag var liten. Och Vivaldi. Jag hade en sån här hoppkunge när jag var liten och sådär som jag satt och hoppade i. Och så fort mamma spelade Vivaldis 4 årstider på grammofonen, då satte jag igång och hoppa och skutta i hoppkungarna. Det tyckte jag var toppen. Jag kunde inte krypa, jag kunde inte gå, jag kunde inte tala. Men sjunga kunde jag uppenbarligen. Det är en egenskriven låt som jag har gjort. Originalet gjorde jag 2013. Och den heter I Miss You. Och nu är det en liten omgjord version då till Funkisfestivalen 2023. Ja, den är väldigt fin och så. Väldigt, väldigt mycket. Jag gillar mycket kärlek och sådär. Ja, jag brukar sitta mycket vid datorn och spela mycket dataspel och sådana saker. Håller på mycket musik också på datorn och sådär. Det är mest The Sims. Det är väldigt kul, ja. Och jag simmar på måndagar. Och på tisdagar så kör jag lite hemmaträning och lite så. Lite, jag har fått lite träning som jag har fått av min sjukgymnast och sådana saker. Onsdag, torsdagen när jag kommer hem från jobbet så brukar jag sätta mig och cykla lite på motionscykeln. Och fredagar så är jag på klittervården och simmar också och lite sådana saker. Måndagar så är jag med i en simklubb. Och på fredagar så åker jag dit och simmar själv och så. Då brukar jag åka dit efter jobbet och sådana saker. Då har de ofta släckt ner och sådana saker. Och så tänder de levande ljus och sådana saker. Så här, det är väldigt mysigt. Jag kör ju mest bröstsim faktiskt. Det är det jag är bäst på. Senaste gången när vi har gjort det så har vi även bjudit in min mamma. Då är det ju sån här toastskagen. Alltså vi hjälps ju åt med detta. Toastskagen och till förrätt. Och sen så är det fläskfilé och potatiskroketter. Och sen så är det dajpannakotta med hackat daj ovanpå. Hamburgare. Jag gillar väldigt mycket det. Mm. Med hamburgertallriken, precis med pommes frites och bröd och så. Min assistent, vi ska tillsammans med goda vänner till mig, två jobbarkompisar. Med Jakob och Adam, vi ska gå på Hermans ikväll och vara på sån här musikquiz och sådär. Mm. Jag tycker det är jättekul. Det kan vara upp till 3 frågor på varje låt då. Vissa frågor har någonting med låten att göra och vissa frågor är sportfrågor. Jag vill gärna att ni röstar på min låt för jag tycker den är jättebra. Och ja, ha det bra. Hej!